heter Jocke, mina vänner kallar mig Vov-Jocke. Och vad står Vov för? För World of Warcraft. Du! På den här skylten med mitt namn här, kan det stå 1337 där så man kan få så kan man få det efter sitt namn eller? Ja, det kan vi fixa. Fan vad bra. Vad betyder det? Elit. Vad är det som är så kul med World of Warcraft då? Allt är precis som i verkliga livet. Man kan göra precis samma saker. Du kan se på spelet här nu till exempel här, så kan du, här kan man vara, här kan man vara, här kan man vara. Precis som här, här kan man vara, här kan man vara, här kan man vara, här kan man vara. Lars-Olof, sluta upp med det här nu. Sluta upp Lars-Olof, helvete. Om du träffar någon i vanliga livet kan du sitta ner och köta i evighet, vet du. Här kan du bara fråga, vad har du för gear och talents? För fan, jag har det på papper, sån här är du. Kan du dansa? Snedstreck dance. Ja, tydligen. Min dansstil påminner ju ganska mycket om Taurons. Och så där dansar du alltså när du är på IRL? Ja, det är IRL då. Och hur ser Tauron ut då, när han gör det online? Det är nästan exakt samma stil. Ja, det är det som är så jävla sjukt. En gång när vi är ute och farmar, vet du, så kör Lars Olofsson snedstreck kiss, vet du, så han gör sån slängkyss. Han är ju inte bög eller något, utan han är bara så jävla galen. Var sitter Lars Olof någonstans? IRL? Ja. Han är hemma. Watch out. Det är något med klockan. Yeah, watch out och se upp, tror jag. Håll käften! Vad sa du, Schiffert? Yeah, watch out och se upp, tror jag. Han tror vi ska se upp. Är det något där uppe, eller? Är det något med klockan, alltså? Jag är fan helt säker på det, watch. Jag har kompisar som har riktiga flickvänner. Verkar asjobbigt. De håller bara tjötar hela tiden. Här slipper allt sånt. Det som är så sjukt med den här tjejen som jag har träffat här, va, det är att jag är gnom, va. Och hon tillhör ju orkerna. Så jag tillhör ju Alliance och hon tillhör ju Hordes. Så det är två helt olika lag, det är helt sjukt. Snacka om Romeo och Julia saga. Jag ska gifta mig med den här bruden. Jag köpte en ring, vet du, för 100G. Inga stats eller någonting, den ger inte ett skit, va. Den är bara symboliskt. På min svensexa så bara hela gilden samlats runt mig, står det en ring. IRL eller? Online. Och kör sån snedstreck dance. Står bara står och dansar, vet du, så jag står i mitten. Sen drack vi öl på spelet, vet du, så hela jävla skärmen bara svajar i tre minuter. Helvete Lars-Olof! Vet du vad du är, Lars-Olof? Du är en ninja. Nu har du för fan med tatt två. Du skulle lottat om den, Lars-Olof. Helvete! Helvete vad besviken jag blir, Lars-Olof. Men kunde du inte göra någonting åt det då? Nej. Åh, klockan är 13.37. Elit. Sen hade vi sån svensexa IRL också. Då var vi ute på ett diskotek. Så är det någon snubbe som bara lackar ur på Lars-Olof. Och för att han har alvkläder på sig. Lars-Olof var så full så han snackar sims, vet du. Han pratar simspråket. Man fattar inte vad han sa, vet du. Men då var det så en himla tur, vet du, att då är nästan hela gilden där. Vi är vana att jobba ihop, under pressade situationer. Jag tänker, springer in, så skulle Lars-Olof klippa till honom. Snubben var immun, alltså. Nu fick ju Lars-Olof all aggro. Tar han Lars-Olof nu, då wipar vi. Gjorde ni det då? Nej. Fan också, är min pläd någonstans. Jag fryser ju knäna av mig. Det är ju många som driver med den här online-kulturen. Det görs ju helt mycket skämt och man ser väl ner rätt mycket på de här. Det finns inte så mycket att driva med. Eller som Björn Gustafsson, när han håller på och skämtar om det här i parlamentet. Inte kul. Inte kul. Finns ingenting som heter ladder shield. Ett svärd kan aldrig ha en level. Det kan ha en required level, men kan aldrig ha en level. Aldrig. Och Nyxia, gammal instans. Jag brukar gå in här, kan skriva på comments här. Björn Gustafsson är en nob. Kul är det då? Jag har skrivit ut alla cheatsen till Halo, men jag har tappat bort dem nu, annars skulle jag visa dig. Alla cheatsen. Så du har dem inte? Ja, jag har haft dem alltså. Okej. Okay.